Hej, det är jättekul att vara här. Det är jag som är Hannes, det här är Carina och Stefan. Ni kunde tyvärr inte komma. Och vi ska presentera vår förpackning vi har gjort, som är kosmetiska produkter. Det kan vara kajal, mascara och textstift och andra av smala och många produkter. Våra målgrupper är både män och kvinnor. Och vi tänkte att en spegel kanske inte är, den är väldigt, väldigt traditionell feminin symbol. Men vi har försökt väga upp det lite med en ganska rak dekor istället, som ser lite tekniskt ut. Men vi har hört från flera håll att det mer påminner om en jukebox. Det var riktigt vad det tänktes, men det är lite kul. Jag tror ju i och för sig att killar använder spegel lika mycket som tjejer. Ja, det tror jag med. Vi försöker bryta lite mot de här förutfattade meningarna. Ja, precis. Så vi tyckte att det funkar så här. Ja, förpackningen, den är väldigt liten. Den är praktisk. Och vi har tänkt att man ska kunna ge bort den. Den funkar bra som en ryggsäck present till någon. Och den har många fönster, lite olika sorts fönster som exponerar produkten. Och vi har även svart inuti, så även om det inte är någon produkt i, så ger den rätt fin effekt i alla fall. Och man öppnar den genom en förpackning, en sån här slide-förpackning som man bara skjuter ut. Så nu ska Carina berätta med displayen. Mm. Ska vi se, displayen då, det är så att man kan lägga lite lådor under där, så att man kan lägga mascarorna i lådan och även sätta dem ovanpå. Sen, ja, materialet är då Fröby White, för det var ju det bästa tänkbara. Det är liksom våra typmaterial. Nu är det Korsnäs White, Fast då har vi har lite så här små detaljer, för vi, just att det här är väldigt lyxig produkt, och så har vi lite så här sammetskänsla i våra, ja, både display och förpackning. Sen är det så att när vi ska frakta den här, man kan nämligen ta isär den, så att man kan lådan helt för sig. Nu har vi ingen bild på det här, men man äger lådan för sig, och så kan man liksom köra in spegeln allt i det, så att den är väldigt smart. Den tar inte så mycket plats. Nej. Jag heter Maja och det här är Linda och Malin. Och vi läser första året förpackningsdesign på Broby Grafiska. Vi valde att rikta oss mot en målgrupp som är bekant till oss, och därför valde vi att rikta oss mot en kvinnlig målgrupp. Som man vet så säger man diamonds are girls best friend. Så varför inte utnyttja diamantens form till en parfymförpackning? Förpackningen ger ett lyxigt och ett exklusivt uttryck, och detta hålls inom ramarna för PIDA-uppgifter. Korsnäs White är det ultimata materialet för dyra och exklusiva förpackningar, och dess styrka och flexibilitet har gjort det möjligt för oss att jobba utan några begränsningar. Korsnäs White fungerar utmärkt till en lyxförpackning som våran, med flera vigningar och fönsterapplikationer. Vår förpackning har formen av en diamant, just för att det är det som vår målgrupp associerar med lyx. Vi har inspirerats av en vanlig slipning av en diamant som heter briljant, och därav namnet på vår förpackning. Diamantens raka och konkreta linjer i förhållande till den kvinnliga dekoren gör en väldigt spännande dekor som sticker ut på hyllan. Vi har tagit vara på diamantens sexkantiga form och bearbetat den så att den lätt kan placeras på hyllan på ett funktionellt och estetiskt vis. För att visa materialets starka egenskaper har vi använt oss av sex fönster, och det här hade inte varit möjligt med ett annat material. Och det här ger också konsumenten möjligheten att se produkten, och vi har också valt att göra gjort förpackning eller produkten i skolans 3D-printer för att visa hur det kommer kunna se ut. Ett ytterligare bevis på materialets hållbarhet ser vi i vår display. Som ni ser så har vi valt att gjort en enhetlig display helt i svart. Detta för att skapa ett behagligt samspel mellan displayen och dekoren. Övre delen av displayen utgör ett grenverk som ytterligare bevisar materialets styrka. Detta grenverk skapar även en tydlig övergång från display till dekor. Nedre delen av displayen har fått en lutning, och det är också för att förstärka och framhäva förpackningen mer.
och även visa prov på dess displaymöjligheter eftersom att vi valt att gjort både hängande och liggande display. Eller ja. Med hjälp av förpackningens hänganordning blir displayen, ja, du kan interagera med displayen, man kan gå runt den och se förpackningen från baksidan av alla olika håll. Och tack vare kedjan så kan man lätt bära med sig förpackningen när man går hem från affären och då blir den en reklampelare på stan eller ja, så. Tack! Jättebra! Hej allihopa! Tänk er en varm sommarkväll. Ni sitter på verandan. Ni har en kopp kaffe eller en kopp te på bordet. Plötsligt står Sunset framför er. Öppen förpackning och blottar chokladen. Och gud vad gott det skulle vara. Jag ser ju chokladen framför mig hela tiden. Jag bjuder hem mina gäster på middag. De sitter och äter den goda maten men sneglar på den goda chokladen. För den syns ju hela tiden. Den är enkel att ha att köpa i affären. Den är enkel att stapla. För i stängt läge så är den fyrkantig och väldigt behändig. Den är fin, den behövs inte slås in och en väldigt fin present. Sen blir du ganska överraskad när du kan ställa den och visa chokladen samtidigt som den har ett skyddande fönster som du enkelt kan vika ut med flit och lossa så att du kan återförsluta förpackningen igen och även skydda mot damm och sådant när den står på bordet. Den mörka matta färgen har jag som återspeglar natten då och solnedgången. Och jag har arbetat mycket med matt färg mot en blank kontrast för att den ska blinka till i hyllan och vara väldigt intressant. Jag själv speglar svart och guld till choklad och har använt mörk, ljus och vit choklad så att alla kommer vilja äta Sunset. Ni ville ha en display och en förpackning. Här har ni det. Förpackningen är en display i sig. Har du ont om plats i butiken, det är bara att vika upp förpackningen. Den tar minimal plats och den gör reklam för produkten. Vi vill göra en spännande och intressant förpackning som även ska vara inte för avslöjande. Det ska vara en upplevelse i flera steg. Man ska alltså se den, bli intresserad, ta ner den från hyllan, öppna den och få ytterligare en upplevelse och sen kanske ytterligare en upplevelse när man kommer hem. Pontus tänkte prata lite om själva förpackningen. Tack så mycket. Adamas står för Unconquerable. Därför har vi tyckt att det varit mycket viktigt att skydda produkten. Det ligger i fokus. Med hjälp av alla de här hörnen och kanterna som diamanten har. Adamas är för övrigt namnet som diamant har kommit från. Förpackningen är skyddande och den tillverkas i ett stycke för att underlätta produktionen. Den är anpassningsbar efter produktens utseende. Det går att ta den till andra produkter om man skulle vilja det också. Förpackningen är stapelbar. Så efter producenten så kan man frakta den till fyllaren utan onödig luft. Den är också lätt öppnad och stängs med ett härligt klickande ljud från magneten. Hej. Jag ska berätta lite om när diamanten kommer till butik. Och då har vi tagit fram ready-to-sell-lösning. Jag ska berätta lite om det här tråget. Man kan placera 9 diamanter i tråget. Och den är en fyrkant med slutande hörn. Som säljer packningen bra. Och som ni ser så är diamanten upp och ner när man lägger i den. Så att den blir mer säljande. När den kommer till butiken så är 3 stycken tråg på varandra med de här diamanterna i. Och det blir väldigt hållbart just eftersom diamanter, precis som ägg, är extra hållbar på höjden som står så här. Och det är enkelt att ta upp den i butik och bara ställa i hyllan.
eller för mindre butiker bara ställa kanske på ett bord eller något sånt. Och diamanten exponeras även bra utan det här, tråkigt på de minsta butikerna, om man kan placera den botten neråt eller på någon av hörnen, bara lägga den. Jag tycker det har fått en kul effekt på färgerna när man öppnar den. Det är verkligen ögonfallande. Och Martin ska berätta om displayen. Lite kort. Displayen som vi såg på bilden innan är en lösning där man har en väldigt enkel form, en kub, som man i butik kan bygga upp till den storleken som butiken behöver. Och det går att bygga på alla möjliga olika sätt och kan ge ett väldigt kraftigt intryck, eller en lite enklare bara som det står här om man har en väldigt liten butik. Det kan vara i skyltfönster, det kan bli jättestora byggda lösningar, kanske hela väggar eller så. Och då kan den här ha olika färger på olika sidor, det har vi inte lyckats med i trycket för tillfället, men det är tanken i fall. Ja. Tack så mycket. Jag kommer från Mälardalens högskola. Det här är mitt förslag för en förpackning för läppstift. Förpackningen ska visualisera användningsområdet av produkten som ligger i förpackningen. Och displayen är också en förstärkning av användningsområdet. Displayen är i de enkla färgerna vitt och svart för att fokus ska läggas på förpackningen som en lekfull helhet och en glad färgklick. Och slogan blir What color are you today? Och det syftar ju lite på att man kan aldrig ha för många läppstift. Det är ju att köpa alla färger. Tack för mig. Ja, till att börja med. Det här är inte bara ett förpackningsförslag. Förslag. Det här är också en affärsidé. Och temat för den här förpackningen är att förpacka den som inte redan förpackar sin kartong. Samtliga kalsonger idag, oavsett pris, förpackas i plast. Här finns en möjlighet att differentiera sig. Konceptet som vi har byggt har vi byggt i skärningspunkten mellan 30 mm kalsongresår och 30 mm i adressfältet på ett kuvert. När man tittar på köpet av en kalsong, en sportkalsong, en boxer, så köper man den i ett, en snygg resår, nummer två, att det är en fin textur. Förpackningen är utvecklad så att visa resåren och den visar texturen. Ja, man kan ju inte påstå att vår förpackning och display inte samspelar, tycker jag i alla fall. Och göra en postlåda helt i kartong var ju klart en utmaning. Och vi trodde först att vi skulle förstärka den här med betong och sand och allt möjligt. Men en postlåda i Korsnäs White 410 grams ytvikt funkar perfekt. Det går att boxas med den här utan att den viker sig. Vi hoppas bara att det är en ganska känd kille som har spelat tennis, som har ett ganska känt märke, som ska tycka att det här är en ganska bra idé. Det tycker vi.